Ja, här har du Anna och hennes kompis Alice. Världen känns såhär tunt. Här har du Alfred. Alfred! Åh, oh, du lär för sur nu. Nej. Här har du Conny. Killen som dricker lättöl. Och här har du världens nyaste 15-åring. Jävla fjär! Varför har du gudat eller? Nej. Oh! Jag var enfarig. Fy, hon sa det! Åh, fy äcklig. Håll inte på. Asch, fan äckligt. Fan, du mår därför. Jag tar kameran här. Happy. Finally home, yeah. Ah, det är bra. Welcome in. Please. Sluta. Vi ska kolla filmen här. Jag tänkte se det. Affe, få kolla. Fan. Oh, oh. Jag får en kameras längre. Va, va, köket. Ja, här har du Anna och kompis Alice. Världen så satt. Vänta, jag får kolla. Kolla, tjena. Det var det nu. Gött. Affe. Fan, det var det. Yeah. Det är bra. Final home, yeah. Ah, det. Fan är det? Alice! Ah, fick jag det? Helvete. Kom on, kom on.
Det är ingen glöd. Vänta, det skulle komma mycket. Kom igen. Kom igen. Kom nu. Ja, vi väntar lite då, annars kan vi bara skratta igen. Fan. Men vi kör bra för. Pussa. Ja, ska ni. Fan, det är annars. Men det är så sant. Tunt. Det här var du använt. What the fuck is this? What the fuck? It's a monster. Har fan ljudet eller?